hur allt började. Hittills, augusti 2022, har bara en ö genomfört en bovarhetsanalys. Kökar, en av 16 kommuner på Åland, Finland i norra Östersjön. Kökar kommun ingick i ett Interreg Central Baltic-projekt, Coast for Us, från 2018 till 2020. Syftet var att utvärdera samhällets hållbarhet. Projektet engagerade en majoritet av öborna. 130 av öns 230 bofasta invånare deltog aktivt i arbetet. Dessutom engagerades studenter från universitet och ett par konsulter i arbetet. Projektet fastnade dock halvvägs. Mallar och metoder för att mäta hållbarhet saknade instrument och mått som var användbara på en liten ö. Kökars förutsättningar blev inte rättvist och tydligt behandlade, såsom den skeva befolkningsdynamiken, det upplevda avståndet, den lokala bruttolokalprodukten eller vikten av en diaspora. Om kökar fanns heller inte tillräckligt med de data som behövdes, eller så kunde data inte användas eftersom det var för lätt att känna igen individer. Hållbarhet verkade allt för krångligt på fel skala för en liten ö med för stora frågor som öborna inte kan påverka själva. Istället föddes begreppet bobarhet. Öborna på Kökar menar att en ö måste vara bobar innan den kan bli hållbar. Att vara bobar är att vara ett bra val för bosättning, och det gäller både de som är födda på ön och de som kan bli nya invånare. Bobarheten är som bäst med en blandad befolkning av alla åldrar, kön, ursprung och åsikter. En bobar och livskraftig ö är den viktigaste förutsättningen för att samhället ska vara långsiktigt hållbart. Under många möten, föreläsningar, workshops, nämndmöten och styrelsesammanträden utvecklade kökarsamhället 40 indikatorer på bobarhet. Fastän det var öborna själva som gjorde jobbet, blev de överraskade av resultatet som ledde till planer och åtgärder för att göra Kökar ännu mer bobart. Bobarhetsrapporten antogs av kommunstyrelse och fullmäktige som ett stöd för det fortsatta hållbarhetsarbetet på Kökar. Kökars bobarhetskoncept väckte intresse. Det kom många frågor till mig, Christian Pleijel, som är upphovsman till och från person i bobarhetsprocessen på Kökar. Jag kontaktade då hösten 2020 Skärgårdsinstitutet vid Åbo Akademi för att diskutera ett samarbete kring bobarhet. Och det ledde till att Åbo Akademi våren 2021 organiserade en internationell distanskurs i bobarhet. Kursen fick över 30 deltagare från 12 europeiska öar och flera öexperter, forskare, politiker och borgmästare som föreläsare. Engagemang och återkoppling från både studenter och föreläsare ledde till att konceptet reviderades och utvecklades vidare. Hösten 2021 startade arbetet med att skriva en handbok för metoden. Samtidigt så fick Skärgårdsinstitutet medel för ett projekt där begreppet bobarhet integreras i utvecklingen av ett nationellt nätverk på gräsrotsnivå för öar och kustnära landsbygdsområden i Finland. I juni presenterades bobarhet vid en internationell öforskarkonferens och mötte stor uppskattning och fick starkt bifall. På Åland har ett bobarhetsprojekt just startat och metoden håller på att översättas till kroatiska och grekiska för användning på Medelhavets öar. Det är ett team bestående av Christian Pleijel, Pia Prost och Cecilia Lundberg som med hjälp av många öbor och öexperter runt om i Europa har vidareutvecklat bobarhetsmodellen till sin nuvarande form.